Och för 2011 gjorde vi stora satsningar både i organisatoriskt och i plattformen, och de har, tycker jag nu, visar också effekt på 2012 genom att vi har en mycket bättre och väl fungerande organisation, och vi har också en teknikplattform som stödjer den till framtida tillväxten. Vi bedömer inte att vi behöver göra stora investeringar på samma sätt under 2012, utan de framförallt inte på den personella sidan, utan det är fortsatt utveckling utav på den tekniska plattformen vi har. I konkret i pengar så betyder det en investeringar i nivå med vad det vi hade för 2011 ungefär på tekniksidan. Vi ser mobilbetalningar som en del av e-handeln i stort. Vi ser också en del väldigt lyckade satsningar, till exempel med DSB, motsvarigheten till SJ i Danmark, som på kort tid har lanserat en lösning som har fått väldigt stor trafik på sin mobila lösning. Vi tror att det här är, och vår syn på mobila betalningar är att det i princip drivs på samma sätt som för e-handel i stort. Och därför är det också viktigt för våra kunder att vår lösning stödjer det, oavsett om det nu är via en mobiltelefon eller via en iPad eller det är via en dator som trafiken sker. Vi tror också att det är viktigt att att konsumenten upplever samma känsla av trygghet och säkerhet när man gör transaktioner via mobiltelefonen. Det är framförallt enkelheten och tryggheten som är de viktiga avgörande faktorerna. Och DIB som leverantör kan ju då med den certifierade lösning vi har idag leverera precis på samma tekniska plattform som vi har gjort under de 12 år vi har arbetat med e-handel. Så att för oss är det egentligen inte så stor skillnad i det här, mer än att det är via en annan säljkanal. Men den måste ju också anpassas. Och där har vi gjort mycket arbete under 2011 men också under 2012 som jag tycker nu visar god effekt. Konkurrenssituationen är utan tvekan har hårdnat både globalt och nordiskt. Det är allt ifrån mobiloperatörerna här i Norden som har slått sig samman för att starta en gemensam bolag för betalningar till banker som också driver mycket intressanta satsningar inom betalningsområdet. Men sen också andra aktörer som inom fakturasidan till exempel som arbetar väldigt aktivt för att komma in inom e-handeln. Så att konkurrenssituationen är tuff och jag tror att det kommer hårdna ytterligare. Och vi kan väl också, jag tror att de stora frågorna som vi behöver bemöta och som våra konkurrenter också behöver bemöta, det är handlarnas krav på att kunna konvertera besökare på deras hemsidor till betalande besökare. Det vill säga se till att öka konverteringsgraden i så hög utsträckning som möjligt. Så det är våra viktigaste uppgift som vi ser under 2012. Ja, vår internationella expansion är egentligen i två faser. Det ena är att vi växer med våra befintliga kunder. Och där vi nu ser England som vi tillsammans med kunder har utvecklat betalsätt för. Och England utgör idag vår femte största valuta. Eller pundet utgör vår femte största valuta. Och växer med närmare 80% sedan förra året. Så att där ser vi en stark tillväxt. Men vi växer framförallt med våra befintliga kunder i de här marknaderna. Det andra sättet vi växer är via partners i utlandet och där vi ser till att paketera vår lösning och sälja den via partners. Så det är olika marknader. Strategiskt så ser vi vilka länder som ska göra det. Det handlar framförallt om vilka länder som våra butiker och våra partners vill in i. Men vi ser väl några länder som är intressanta och som är heta just nu. Det är USA. Det är också ytterligare några delar i Europa där vi behöver finslipa vårt erbjudande. Men vi ser också vissa länder i Sydamerika till exempel som kan vara intressanta på sikt.